Utbildningslinjen för pedagogiskt ledarskap och utvecklingsarbete är för dig som är intresserad av utbildningsfrågor och ledarskap. Du har många möjligheter. Jag skulle säga att kanske mest den här friheten att välja sina biämnen. Att det har faktiskt överraskat mig att man har jättemycket olika biämnen som man kan välja. Och i princip kan man också ganska långt skräddas i sin egna utbildning. Utbildningen är till nytta oberoende av vilket livsskede du befinner dig i. Jag har trivts jättebra och lärt mig, ska jag säga, många saker som gäller pedagogik. Jag har fördjupat min kunskap inom pedagogiken och utbildningsfrågor i allmänhet. Forskningsmetodik, uppdaterade språkkunskaperna igen till exempel. Med en examen i bakfickan så säkrar jag min anställning och nuvarande arbete. Och sen ger det ju också en viss konkurrensfördel i framtiden så att säga.